morgon. Välkomna till den här föreläsningen. Och det vi ska prata med om, det är först och främst index och prestanda. Vad gör man när ens databas går för långsamt? Och sen ska vi prata om transaktioner som handlar om ja, när man gör flera operationer i databasen som hänger ihop. Och ska undvika att få några dumma effekter av det. Om vi börjar med index, så vi har ju sett hur man skapar tabeller. Create table, bla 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 bla. Och så får vi en fin tabell då. Tabellen båtar kanske. Med nummer och namn och vikt och vad det kan vara på en båt. Båt nummer 7 som heter Anna. Den väger 30 ton eller kilo om man nu väger. Nummer 16 Titanic väger 100 000. Och så vidare. Vi kan rita en liten båt till här bara för att ha ett exempel till då. 72 Enterprise på den här båten utan. Och 30 000 ton kanske. Någonting. Och sen så kan vi stoppa in en mer data och vi kan köra selektfrågor utan några problem. Men vad händer när vi får så mycket data att det börjar ta tid för databashanteraren att söka igenom alla dessa data? Jo, då får vi skapa index. För vad är ett index för någonting? Jo, ett index är som en extra tabell som pekar in i den första tabellen. Ungefär som indexet i en bok. Om ni vet att ni ska läsa om Boys Codes normalform till exempel i databasboken. Och man kan ju börja läsa från första sidan och läsa och läsa och läsa. Tills man kommer till Boys Codes normalform. Och om man söker efter låt oss säga båten Enterprise, ja då kan man börja läsa tabellen från början tills man kommer till båten Enterprise. Eller om man har en bok så har man ett register i slutet, eller index som man kallar det också. Och då slår man upp Boys Codes normalform indexet. Och då står det sidan 712 och så går man till sidan 712. Och där säger den. Och varför går det så mycket fortare? Det finns två skäl till att det går mycket fortare att slå upp i registret än att... Låt mig bara kolla en sak. Det ser ut som att den här har fått lite spott här. Så. Varför går det så mycket fortare att slå upp i registret än att läsa hela boken? Jo, för det första, registret är bokstavsordning. Det är sorterat efter orden. Så att det går lätt att hitta. Och sen så är ju indexet mycket färre sidor att bläddra i. Indexet är mindre och det är sorterat på ett annat sätt. Och säg att vi vill kunna söka på namn i båttabellen. Då skriver jag create index. Och så ska index heta någonting. Jag kallar det nu båtnamnsindex, för det är ju det som det är. Men det kan heta vad som helst, det är bara ett namn. Och så skriver jag båtar namn på det viset. Så. Och då skapar databashanteraren den här indexstrukturen. Den kommer att se ut kanske så här någonting. Här har vi båtnamnet och då ska vi sortera det efter namnet här. Och sen så har vi någon form av pekare eller referens in i den riktiga tabellen. Båten Anna är ju där. Båten Enterprise är där och båten Titanic är där. Så att när jag nu gör en sökning på nytt, select stjärna från båtar, where namn är lika med, låt oss säga Enterprise. Ja, indexet är sorterat efter namn. Så då, och det är dessutom mindre data som ni kanske ser här. Så då går det fortare att hitta Enterprise här och sen bara följa pekarna till den riktiga tabellen. Så att den här frågan går plötsligt mycket fortare. Och
Jag behöver ju inte ändra min select-fråga, utan det funkar automatiskt. Så ni kommer ihåg att databashanteraren har en frågeoptimerare. Ett delsystem som baserat på vilka data som finns just nu och baserat på vilka såna här index som finns, så räknar den ut det snabbaste sättet att köra frågan. I det här fallet kommer det förmodligen att gå via indexet. Det här indexet kommer nu sen automatiskt att hållas uppdaterat, så att jag kan glömma bort att det finns. Jag behöver inte göra någon sorts recreate index eller någonting sånt, utan databashanteraren håller det här indexet uppdaterat. Då kan man ju gissa att en nackdel som finns med index, och det är att insättningar och ändringar i tabellen kommer att gå lite långsammare. För att om jag nu ska lägga in en båt till här, nummer 79, nu står det still, båtnamn. Ja, båtnamn vilket som helst. Artemis. Visst. Då ska det inte bara läggas in i båttabellen, utan dessutom i den här andra extra tabellen, indexet. Nu då? En snabb fråga. Eller på att ett båtnamn är unika också. Nej, jag har inte sagt att båtnamn är unika, så att vi kan få en Titanic till här om man nu vill döpa sin båt till Titanic. Det är vanliga värld att jag trodde till. Vad sa du? Det är vanliga fall också, så de är ju unika också. Det borde inte finnas två stycken av samma namn av en båt. Det finns väldigt många båtar i världen och man kan döpa dem till lite vad man vill. Så att, det kan vara så att båtarna är unika, men nu i den här tabellen så var de inte det. Och ni ser att jag får referera till två stycken olika Titanic här. Nu har jag förenklat lite grann här. Jag har ju sagt, det ser ut som att hela idén med indexet är att det är sorterat, så att man söker igenom det. Kanske med någon form av binärsökning, att jag söker efter Titanic och så tar jag ett ord i mitten. Ja, det var före Titanic, då måste jag liksom söka i andra halvan och ska jag halvera mig fram tills jag hittar Titanic. Men på riktigt så har man någon form av trädstruktur oftast, eller hashtabell. Och de av er som eventuellt har gått en kurs om datastruktur och lärt om trädstrukturer, det man har är väldigt sällan att det bara är en enkel sorterad följd av namn, utan man har någon form av smartare och bättre struktur. B-träd brukar man jobba med, som inte är samma sak som binära träd, utan det är en annan form. Men det spelar så stor roll, utan det är viktigt att indexet är snabbare. Sen har jag ljugit lite grann också om att pekarna, de ser ut som att de går till enskilda rader. Och ni vet att databaser, normalt så är de lagrade på sekundärminne, alltså disk eller SSD. För att de kan vara mycket större än vad som får plats i primärminnet. Och de ska ju vara permanenta också, eller persistenta som vi säger, de ska finnas kvar. Så att datat är egentligen inte enskilda rader, utan man har det som kallas block eller silo. Diskblock kan det vara på några kilobyte med minne, kanske 64 kilobyte eller något sånt. Och de här pekarna som refererar, de går till hela diskblock. Så att Enterprise-rad, man liksom pekar inte ut Enterprise-rad, utan man pekar ut det block som Enterprise-raden finns. Så att för ni vet att när man jobbar med disk eller SSD, då går det inte att läsa bara en liten bit data, utan man måste alltid läsa ett helt block med data. Och då är det liksom ingen idé att databashanteraren pekar ut ett enskild rad, utan eftersom man ändå måste läsa hela block, så då pekar man ut hela blocket. Och det är ganska bra att man läser blockvis, för ni vet att sekundärminnet, oavsett om det är disk eller om det är en modernare SSD, är ju väldigt mycket långsammare än när man har saker i primärminnen. Så att jag vill läsa klumpvis så att det inte blir så många läsningar. Okej. Nu vet vi vad index är. Då ska vi ta och titta på vilka index man ska skapa.
jag sa aldrig någonting om vad som var primärnyckel i tabellen. Men förmodligen så är det nummer. Och de flesta databashanterare skapar automatiskt ett index på primärnyckeln. Om jag har sagt att någonting är primary key. Eller om jag har sagt att det är en alternativnyckel. Ni kanske kommer ihåg att man kan skriva unique. För att säga att det här är visserligen inte primärnyckeln, men det är ändå unikt. På dem så skapar man, eller de flesta databashanterare skapar automatiska index. Om det är så att den inte gör det, så är det lämpligt att skapa ett index på primärnyckeln. Och jag skriver unik här om man har unikdeklarerade saker. Om det inte redan är gjort automatiskt, om inte automatiskt. Ja, varför ska man ha index på primärnyckeln och varför är det så självklart att man ska ha det så att databashanteraren normalt gör det automatiskt? Varför ska man ha index på primärnyckeln? Den är unik. Den är unik, det är det första. Och varför är det bra att ha index då? Ja, det jag tänker på är kontrollen av att den faktiskt fortsätter att vara unik. Om jag nu ska lägga in båt nummer 88 här. Då måste ju databashanteraren, för att hålla det här unikt, så måste den börja med att läsa igenom hela tabellen för att kolla att inte det numret redan finns. Och det tar ju väldigt lång tid. Är det en miljard båtar så tar det ett litet tag. Så om det då finns ett index så kan vi ju direkt mycket snabbt kolla att det numret inte finns. Så det är unikhetsbevarande eller vad jag ska kalla för någonting. Och sen det andra skälet är ju förstås så att det är primärnyckeln. Det är ju förmodligen den man kommer att använda ganska ofta för att söka i tabellen. Så primärnyckeln är bra att ha index på. Vilka kolumner används i sökningen? Det är nästa fråga vi ska ställa oss. Ja, såklart, är det kolumner som man aldrig söker på? Vad ska vara index på dem då? Så att man måste, för att kunna bestämma index, så räcker det inte med att titta på tabellen. Utan vi måste veta vad ska vi göra med den. Det räcker inte att se att vikt kan ju vara bra att ha ett index på. Nej, det vet vi inte. Förrän vi vet vad man ska göra med databas. Om vi tar den här frågan. Select vikt från båtar och sen nu har inte vi den här, men säg att vi hade ett exempel tidigare med en tabell med fiskar. Varje fisk har ett nummer och varje fisk fångas av en båt. Till exempel att fisk nummer 1 har fångats av nummer 7 Anna. Fisk nummer 2 har också fångats av nummer 7 Anna, till exempel. Och vi vill nu ha fram, vad väger de båtar som har fångat några fiskar? Ja, då gör vi select vikt från båtar komma fiskar. Where, och fångas av här i fisktabellen är ju då förmodligen en främmande nyckel, ett referensattribut som refererar till nummer. Och ni kommer ihåg att referensattributen, vad gör de för någonting? Jo, har jag sagt från en key till databashanteraren så upprätthåller den referensintegriteten, det vill säga den ser till att om det står att en fisk är fångad av båt 7 så ska det också finnas en båt 7. Däremot så används det inte automatiskt vid frågor, utan ska jag koppla ihop tabellerna så måste jag skriva ett where-villkor här. Where båtar.nummer är lika med fiskar.fångar av. På det viset.
Och nu ska vi då bestämma vilka kolumner här är det som faktiskt används i den här sökningen. Vad säger ni? Vilka kolumner används i sökningen? Vad står det för något? Viktnummer och fångar av. Viktnummer och fångar av. Ska vi skapa index på alla tre? Om vi antar att nummer var ju primär nyckel. Vi antar att det inte var skapat något index på den här. Ja. Fångar av och nummer, de är ju i WHERE-villkoret. Så att där använder vi dem för att göra jämförelser och hitta rader. Vi kanske börjar i fisktabellen och så hittar vi båt nummer 7 här. Vilken båt är det? Och då letar vi rätt på båt nummer 7. Alternativt så kan det hända att databashanteraren tycker att det går fortare att ja, börja med båttabellen. Ta båt nummer 7 här och sen leta här i fångas av-kolumnen efter nummer 7. Ett annat exempel på sökningar, det skulle ju vara om man hade ett villkor till som sa att and båtar.namn är lika med Titanic. Då är det ju kanske ännu tydligare att det här är vi letar efter namnet Titanic. Titanic till. Så att alla de här kolumnerna som finns med i WHERE-villkoret, de är ju kandidater av index. För de använder vi för att hitta rader i tabellen. Hur är det med rikt då? Ska jag vara med? Vi ska inte ha något index på vikt för att vi letar aldrig efter vikter i tabellen. Utan när vi har hittat raden med Anna här, förmodligen är det så att alla data på raden i alla fall ligger på samma ställe i databasen. Och har vi hittat den här raden med nummer 7, ja då ligger ju vikten där direkt. Så att vi har om vi skulle ha ett extra index på vikt, det skulle vi inte ha någon nytta av. Så att när vi säger används i sökningen så menar vi används för att hitta rader. Det vill säga enkla jämförelser med världen eller join-villkor. De ska vi skapa in. Sen är det förstås så att om man har en sökning som görs en gång om året och sen en sökning som görs hela tiden, då ska vi förstås prioritera de sökningar som görs hela tiden. Så jag skriver så här, vilka sökningar görs oftast? Görs det finns en sån här 90-10-regel eller 80-20-regel eller vad man nu brukar ha för procentsatser som gäller många saker, inte bara sökningar i databasen, även bilar till exempel. De flesta bilar, ja, det är någon som åker till jobbet och ställer den där och sen på kvällen så åker hon hem igen. Det vill säga att bilen rör sig ganska lite. Och sen har vi några bilar som körs väldigt mycket. Taxibilar, polisbilar som är ute och patrullerar. De kör hela dagen. Och det är alltså ganska få bilar som kör väldigt mycket. Kanske 10% av bilarna som kör 90% av kilometrarna som totalt körs. Och de andra 90% bilarna de står mest still, så det är 10%. Och samma sak här. Vissa sökningar görs väldigt mycket och sen är det resten som görs ganska lite. Och då ska vi förstås koncentrera oss på de som körs oftast. För att alltihopa handlar ju om att databasen ska gå snabbare
vara trevligare att använda eftersom det går fortare. Det kan ju också vara så att man har tidskrav. Jag skriver frågor med tidskrav. En körning som man kör den över natten och tar den en timme eller två, det spelar ingen roll. Till skillnad från extremfallet är ju att man har något, man har ett styrsystem och vi måste ha tillbaka värdet om hur mycket vi ska ändra roderinställningar på flygplanet. Och det måste vi få inom en viss tid, säg en sekund eller så, för annars kraschar flygplanet. Det brukar man kalla realtidskrav. Men om vi har frågor med tidskrav, ja, då är det förstås extra viktigt att de har index. Är det något som inte ska ha index? Nu kommer det att bli en avvägning här hela tiden. Har vi någonting som man söker väldigt ofta på, sen har vi anledning att inte ha index på det. Ja, då får man göra en avvägning. Det är inte så att nu får vi inte ha index. Men, vad kan det vara som gör att man inte ska ha index på någonting? Ja, vi nämnde ju det förut, det här med saker som ändras ofta. Lägger jag in nya data i tabellen väldigt mycket. Det kanske är en loggtabell där man flera gånger i sekunden lägger in data hela tiden. Då kanske man vill akta sig för att skapa index på den. Det vill säga, tabeller som ändras ofta. Tabeller som ändras ofta, då måste man ju ändra alla indexen också för varje ändring man gör. Och det kan ta lite tid. Väldigt breda kolumner. Vadå väldigt breda kolumner? Jo, säg att jag gör en extremfall här, tabell med bokkapitel. Vi har nummer och vi har texten. Kapitel 1. Det var en mörk och stormig natt. Kapitel 2. Hans namn var Remo. Kapitel 3 och så vidare. Om jag nu ska göra ett index på text här. Det där är ju ett jättebrett fält. Hela bokkapitlet ska in. Ja, hur kommer indexet att se ut då? Ja, vi kommer att ha hela texten här. Och sen en referens till vilket kapitel det nu var. Och då har vi ju egentligen gjort databasen dubbelt så stor här. För att ni ser att alla texterna till alla kapitlen ska upprepas i indexet för att man ska kunna hitta dem. Och det är ju två nackdelar med det. Den första nackdelen är att det tar ju mer plats. Och är det en stor databas, då kan det ju hända att den inte får plats längre på disken. Och sen, den andra nackdelen, det är ju det här med en av fördelarna med index jämfört med att läsa hela tabellen var ju att det var mindre data att leta i. Det är färre sidor i registret än i hela boken. Och nu är det ju inte längre det. Nu är det lika mycket. Så väldigt breda kolumner ska man undvika. En annan sak som inte är bra, det är kolumner med dålig selektivitet. Vad är det för någonting? Dålig selektivitet betyder att det är få olika värden i kolumnen. Säg att vi har en tabell över personer.
Och sen har vi nyckel, nummer, vi har namn, vi har staden man bor i. Och sen har vi en enkel kolumn med kön här. Vi krånglar inte till utan bara man och kvinna. Och så har vi nummer ett, Olle som bor i Örebro, som är en man. Vi har nummer två, Anna som också bor i Örebro, som är en kvinna och så vidare. Och kolumnen nummer här, nyckel, den har ju bara unika värden. Det finns inga dubbletter. Så om jag letar efter person nummer 17 till exempel, då får jag en enda person. Alltid en enda person. Det vill säga den har god selektivitet. Namn. Ja, där finns det ju dubbletter. Jag vet inte om det fanns 30 000 personer i Sverige som hette Anders Johansson eller sånt där. Så att den har lite sämre selektivitet. Stad. Ja, den har ännu sämre selektivitet. Söker jag på Kumla så får jag 10 000, 20 000, ja, många som bor i Kumla. Och allra sämst selektivitet är ju kön här. Där finns det bara två olika värden. Så indexet för kön. Det kommer att se ut så här. Det är bara två rader, man och kvinna. Och sen från man så är det massor med pekar in här. Och från kvinna är det massor med pekar in. Och det indexet har man förmodligen ingen nytta av. För jämför med igen då den gissade boken då, att om jag ska, om jag antar att alla orden som finns i boken finns med i registret, och så vill jag ha alla ord som börjar på B, inte bara boys, girls, normalform utan allting annat som börjar på B. Ja, jag kan ju gå till registret och ta första ordet på B. Det finns på 17 olika sidor, så slår jag upp de 17 sidorna. Sen tar jag nästa ord på B, slår upp de 35 sidorna som det finns på, nästa ord på B och så vidare. Det kommer bli en väldig massa bläddrande i boken. Då kan det vara lättare och snabbare att faktiskt börja på sidan 1 och läsa och hitta alla ord på B. Det kan gå fortare. Och samma sak här. Om jag ska fram alla män i databasen, ja, hellre än att gå via indexet, så och slå upp massor med gånger i den riktiga tabellen med riktiga data, så kanske jag bara börjar från början i den riktiga tabellen och läser. Så att ibland så kan man se att jo, det finns ett index, men frågeoptimeringen i databashanteraren väljer att strunta i det indexet och läser tabellen rakt av istället. Så kan det vara. Och då har vi liksom ingen nytta av att skapa det där. Så. Har jag glömt någonting? Nu har jag ju på något vis förutsatt att det är enskilda frågor jag ska snabba upp. Vad händer om det är inte så att vi tittar på enskilda frågor, utan vi tittar på hela belastningen i databasen? Till exempel att det är bankens databas för konton, och sen så sitter det en massa folk hemma via webbanken och flyttar pengar hit och dit. Ja, kommer mina index och mina optimeringar som jag har gjort här genom att skapa index, kommer det att räcka? Då får vi göra det som kallas för belastningsanalys. Och vad är en belastningsanalys? Jo, vi tittar på hur många användare är det som jobbar mot databasen. På banken det kanske kan vara 10 000 samtidigt, i synnerhet mot slutet av månaden när alla ska betala sina räkningar. Då kanske 10 000 samtidiga sista dagen i månaden är för lite. Vi kanske måste ha 100 000. Ja, kanske inte samtidigt. Säg 10 000. Och så har vi varje
vad gör de för saker? Ja, säg att de gör lite enkla sökningar. Vi kan ju säga att de gör den här sökningen på båtar av någon anledning, så har de båtar och fiskar i databasen på banken. Fråga mig inte varför. Och så kör de precis den här frågan här. Ja, kommer det här att funka? 10 000 personer samtidigt sitter och kör den här frågan och gör det, låt oss säga, en gång i minuten. Ja, då kan man ju börja göra lite uppskattningar här. Hur lång tid tar det att hitta båten Titanic? Ja, vi måste läsa igenom Titanic-tabellen. Här måste vi ha skapat ett index. Och hur lång tid tar det att hitta en rad med ett visst värde i en stor tabell? Ja, hade man behövt läsa igenom hela tabellen, då måste man ju titta på hur lång tid tar det att läsa alla dessa data som finns i tabellen från disken. Och ni vet, kopierar man en stor fil så tar det en viss tid. Har vi 1 miljard båtar så kanske det tar ett par minuter i alla fall att läsa igenom hela den. Och då skulle ju inte funka, 10 000 sitter och gör det varje minut och så tar det ett par minuter att köra frågan för våra. Nej, det skulle ju inte funka. Har vi ett index däremot? Ja. Även med 1 miljard rader så går det kanske på 10 sekunder att hitta rätt, att hitta Titanic i tabellen. Så då är vi nere på 1/10 sekund. Och den mesta tiden går ju åt då för att läsa data från disk eller SSD. Sen så måste vi, när vi hittar Titanic, så måste vi ta det undret och leta i fisktabellen efter fångarram. Har vi ett index på fångarram? Ja, om vi inte har det så kommer det gå väldigt långsamt. För vi kanske har 1 miljard fiskar också. Men har vi ett index, ja, då tar det 1/10 sekund där också. Att hitta, vi antar att det är en fisk som är fångad av båten. Så vi har gjort en uppskattning nu om att den här frågan tar 0,2 sekunder att köra. Och så hade vi 10 000 personer som körde den frågan varje minut, tror jag det är så. Så varje minut så tar vi 0,2 sekunder gånger 10 000 personer. Det är alltså lika med 2 000 sekunder. Det vill säga att databasen hanterar måste jobba 2 000 sekunder varje minut. Och här inser vi att det här funkar inte. Det här var en väldigt, väldigt grov och ungefärlig belastning för oss. Men vi inser att vi måste göra någonting annat här. Vi måste ha någon annan typ av databas. Vi kanske måste ha den uppdelad på en massa maskiner. För att det här kommer inte att funka. Ska man göra en riktig belastningsanalys och verkligen veta hur lång tid det här kommer att ta? Nej, då måste man nästan provköra. För att databashanteraren kanske gör mycket av de här frågorna parallellt. Den cachar saker i minne på ett sätt som påverkar hur lång tid det verkligen kommer att ta. Så att det är väldigt svårt att göra den här typen av belastningsanalys med någon form av säkerhet. Det här kanske tar 2000 sekunder som visar det här. Det kanske tar 20 000, det kanske tar 200 sekunder. Men förmodligen så blir det alldeles för långsamt för att det ska fungera med den här lösningen. En vanlig databashanterare, vanligt minne och vanligt sekundär minne. Så vi måste göra det. Men ska man ha mer exakt så måste man nästan provköra för att man skulle behöva veta väldigt mycket i detalj om exakt hur databashanteraren jobbar internt och det vet man normalt inte. Så att man måste nästan provköra. Så att vi kryssar över det där och säger provkör. Man får helt enkelt simulera 10 000 användare som sitter och kör den här frågan en gång i minuten och se hur det går. Ja, även om just i det här fallet så kan vi ganska säkra på att det kommer inte att funka. Okej. Vad kan man då göra om det inte går tillräckligt snabbt ändå? Vi skapar alla index och vi gör allt vi kan. Men som vågar, jag tror det här var en gammal tentauppgift. Vi har en känd hamburgerkedja. Och så vill vi ha en skylt på taket på huset här. Huvudkontoret. Där det står hur mycket vi har sålt för i år.
10 100 728 622, och den där ska uppdateras hela tiden. Och så har vi en försäljningstabell. Försäljning. Där vi för enkelhets skull säger att vi har ett nummer på ett köp och så har vi ett belopp. Nummer 7 sålde vi för 140 kronor och 30 öre. Nummer 18 sålde vi för 410 kronor och 22 öre och så vidare. Ja, den här skylten ska förstås vara kopplad till databasen så att vi kan få i realtid hur mycket vi har sålt för. Och då har vi en fråga vi behöver köra. Och hur gör man när man summerar alla beloppen? Jo, man använder aggregatfunktioner. I det här fallet sum. Select sumbelopp från försäljning. Och de har förstås på alla sina restauranger i Sverige sålt väldigt mycket. Så den här tabellen har många rader. Jag skriver många. Då kommer ju den här frågan att gå lite långsamt. Vi ska summera ihop allting. Kan vi skapa något lämpligt index här? För att få det att gå fortare. Tror inte. Nej, för att indexet hjälper oss att hitta en roll. Ska vi leta efter alla försäljningstillfällen där vi sålde för 410,22? Ja, det går jättebra. Men när vi ska summera allihopa, då måste vi faktiskt hämta. Vi måste läsa alla värdena. Vi måste gå igenom hela tabellen och summera. Så att indexen hjälper inte. Och hur vi än skapar index så kommer det här att gå långsamt. Säg att vi skapar en vy. Create view. Summavyn kallar jag den för. As. Och sen tar jag precis samma fråga som jag hade här uppe. Select sum av belopp från försäljning. Då har jag skapat en vy. Och så tänker jag att om jag använder den vyn då. Istället för att säga select sum från belopp så skriver jag select. Och sen måste jag kalla den där summan för någonting också. Så jag select sum belopp as summan kallar jag. För ni kommer ihåg att vyn måste ha, man måste ge ett namn till den. Så nu har jag en vy som heter summan, eller heter summanvyn. Innehåller en enda kolumn som heter summan och summan är då en miljon, ja, vad det nu var för någonting som är summan. Och sen tänker jag att jo, men nu gör jag, istället för att göra den här summfrågan så skriver jag select summan från summavy så här. Så får jag fram då den här summan. Utan att behöva göra summering. Och då går det mycket fortare. Eller gör det? Nej. Nej. För att, varför? Ja, vyn är ju bara en... Jag har lagrat den här SQL-frågan i databasen. Och det som händer när jag gör select summa från summa vy är att jag får köra den frågan. Eller internt i databashanteringen så kommer den att köra den frågan. Så att jag får fram en summa här. Men det kommer att ta precis lika lång tid som att skriva select sum av belopp från försäljning. Så att det här tjänar ingenting. Utan vad kan jag göra istället? Set triggers har variabler som... En del databashanterare är så smarta så att man kan skapa materialiserade vyer. Och vad är en materialiserad vy? Jo, en materialiserad vy är ju att man faktiskt lagrar den här summan någonstans. Och då finns det system som faktiskt klarar av att man säger att nu, den här vyn ska vara materialiserad. Och sen ungefär som med index så får den se till att upprätthålla den. Att varje gång man ändrar i försäljningstabellen så ändrar man i den materialiserade vyn också, den lagrade summan. I annat fall så får man göra det där för hand. Och vi har ju pratat lite grann om triggers. Att gör jag en tabell, create
table summatabellen kan jag kalla den. Som har en kolumn som heter summan. Som vi antar att det inte gör, då vi slänger bort alla decimaler. Så. Då har jag ju den här lilla fina tabellen här som heter summatabellen. Som har en kolumn som heter summan och så har jag bara en enda rad i den. 728622. Det ser ut ungefär som vyn, men den här tabellen finns på riktigt och är lagrad på riktigt. Jag får ju börja med att köra den här summeringen och lägga in i tabellen här så att jag har summan lagrad. Men sen kommer ju det här med att upprätthålla att det faktiskt visar summan och inte summan som den var förra veckan när jag körde summering. Vi vill ju ha ett aktuellt värde som visas här. Och då får jag använda triggers. Vi ska prata om det när vi har en föreläsning om just triggers. Det vill säga, man får på det vi kallar aktiva regler också. Man säger att varje gång som databasen, den här tabellen ändras i databasen, så ska databasen till automatiskt lägga till samma ändring här. Så att om jag till exempel lägger till en ny rad här. Jag har köpt för 100 kronor. Ja, då får jag ha en trigger och den får heta on insert in försäljning. Men vi kommer att titta mer i detalj på hur syntaxen ser ut så här. Och då lägger man till en det värdet i summatabellen. Så det är ett sätt att för hand upprätthålla en materialiserad by. Okej. Frågor och kommentarer innan vi tar rast. Då är vi klara med index och prestanda. Så nästa timme så ska vi titta på transaktioner. Rast.